Frågan är här att jag har en funktion och jag vet funktionens värde när x är lika med 2. Jag vet att derivatens värde när x är lika med 2 är 0. Och andra derivatens värde när x är lika med 2 är minus 3. Och är då f av 2 en maximi eller minimipunkt? Och där är det så att eftersom att jag har första derivatan lika med 0, den här talar om att jag har en extrempunkt. En lokal. Så. Det är bara frågan om är det en maximipunkt eller minimipunkt? Ja, då tittar vi på andra derivatan. Och då är det så här att om, vi kan skriva det så här, om andra derivatan är negativ, så är extrempunkten en maximipunkt. Och om andra derivatan är positiv, då är extrempunkten minimipunkt. Sådär. Okej. Och i det här fallet så är ju andra derivatan negativ. Och det är det här fallet som gäller, att extrempunkten är en maximipunkt. Så svar. F av 2 är en maximipunkt. Eftersom det andra derivatans värde är negativ. Så.